goda. Förlåt, Sla. Vi sågs inte för, Sla. Ja, det gör ingenting. Varsågod, Sla. Tack ska du ha. Ska ni gå ut? Ja, på promenad, Sla. Ha så roligt. Tofslan och Vifslan var som en del av Muminfamiljen vid det här laget. Och nu när morgonen hade försvunnit kunde de känna sig trygga överallt i Mumindalen. Slat jämsla den. Precis, Sla. Ingen kan hitsla hit. Kom, Sla. Nu går vi och hämtsla kappsäckslan. Kan den inte liksla i vårt rum, Sla? Tänk om någon kom sla dit medan vi är bortsla och titslar i den. Inte om Muminfamiljen något illsla, för det är så snäll, Sla. Men nå är gäst, Sla. Muminfamiljen bjudslar vem som helst till sitt hus, Sla. Snorkfröken! Hör nu, du ljög för mig. Vadå ljög? Mumintrollen har fortfarande den där hjärtformade snäckan som jag gav åt honom. Det är omöjligt. Muminmamman gav den åt morran. Jag såg det med egna ögon. Men jag har sett att han har snäckan. Är du säker på att det är samma snäcka? Ja visst. Tror du inte att jag känner igen den? Konstigt. Jag var ju där när morran fick den. Jag ska gå och hälsa på Mumin nu. Kommer du med? Gärna. Jag antar att jag borde berätta en sak. Berätta vad? Mimlan och jag gick till stranden igår för att simma där vid grottan. Men sen då? Vi hittade någonting mycket intressant. Vad då för någonting? Kommer du ihåg alla de där sakerna vi hittade på Hattifnattarnas ö? Visst gör jag det. Det var ju bara för några veckor sedan. Just det. Kommer du ihåg den där vackra trädrottningen? Jo. Den som Mumintrollet tyckte så mycket om. Visst minns jag den. Vi såg den igår. Vad säger du? Det är riktigt sant. Hon låg där på stranden och hon har inte förändrats ett dugg. Hon är precis lika vacker som förut. Är du säker på att det är just hon? Naturligtvis. Och hon är vacker också utan ben. Just det. Bara en trädocka utan ben. Kanske. Men hon hade vackra ögon. Fast det är klart, bara ett Mumintroll kan bli förälskat i en galjonsbild. Sluta med det där. Du tycker visst inte om den där trädrottningen, eller hur? Tror du att hon ännu är kvar på stranden? Ja visst. Ska vi gå dit och se efter? Jag tror nog att det är bäst att låta henne vara. Hur så? Om Mumin får veta att hon är där, så räddar han henne säkert. Antagligen. Sen sitter han där och stirrar på henne och ser alldeles fånig ut. Låt honom stirra då. Kom nu så går vi. Sen blir han alldeles kollrig. Och så glömmer han helt bort mig. Snorkfröken, var du inte på väg till Muminhuset? Jag kom just ihåg någonting mycket viktigt. Psst. Kostslan är klar. Inte kan ni väl ge er iväg? Nej, Sla. Vi skulle bara... Vad gör ni med kappsäcken då? Mumin, snäll Sla, kan du ge oss en tassla? Med vad då? Tack, Sla, så mycket, Sla. För all del, den väger ingenting. Nu kan vi bärsla den själv, Sla. Nu kan jag bära den hela vägen. Åh, ursäkta. Om jag ser er hemliga plats så är den förstås inte hemlig längre. Nu går jag. Berättsla inte för någon, Sla. Naturligtvis inte. Lilla My, vad gör du där uppe? Jag tänker klättra ner förstås.
Det är du alldeles för liten för. Vänta där så kommer jag och hjälper dig. Jag klarar mig själv. Upp. Hej. Oj. Hej. Oj. Hör du, Mumin? Det var någonting mycket viktigt jag ville fråga dig. Vadå? Mumin-mamman gav ju snorkfröken snäcka till morgon. Gjorde hon inte det? Ja, det gjorde hon. Men om morgon en gång fick snäckan så kan du ju inte ha den kvar. Men jag har den kvar. Inte kan du ha den, hör du. Det är ju omöjligt. Det var en annan snäcka som morgon fick. Det där är inte sant. Ja, kanske det inte är sant, men vi säger så för snorkfrökens skull. Krångla inte till det nu utan berätta hur det riktigt är. Det är en hemlighet. Men jag vill veta det genast. Hör du, om du berättar det åt mig så berättar jag en hemlighet åt dig. Har du någon hemlighet? Ja visst, det har jag nog. Ja, men vad? Berättar du först? Nej, du får berätta först. Vi berättar på samma gång. Då gör vi det då. Ett, två, tre. Då vi Mimlan hade gett och jag gick för att simma igår och då såg vi den där trädrottningen och tänkte... på stranden. Sa du trädrottningen? Ja, nära grottan. Mumin, stopp! Du berättar inte färdigt! Jag berättar senare! Det där är orättvist! Kom tillbaka! Gör Mumin där bortsla? Sökslar han efter snäckslå kanske? Nej, han sökslar nog efter någonting annat. Kanske han har tapslat någonting viktsligt. Hur långt ut måste jag ro? Så långt du bara orkar. Ni är faktiskt ganska långt ut redan. Du måste ro så långt att den här trädrottningen aldrig kan komma tillbaka. Ja, det är nog alldeles tillräckligt långt tycker jag. Det kan finnas strömmar här. Ro längre ut bara. Han ser ut att sörsla. Vi måste pyssla upp honom. En ursla. Det finns bara ett sättsla. Du har rättsla. På er du ser båda. Ut att sörsla, så vi tänkte pyssla upp dig lite, Mumin. Inte blir du väl arsla? Nej då, men inte behöver ni pigga upp mig. Vi vill visla dig, Mumin, vad som finns i kappsäckslan. Har du lust att kapsla med oss och titsla på den? Ja, väldigt gärna, om jag bara får. Behöver ni någon hjälp? Tack så mycket, det går nog bra. Tack så mycket. Titsla nu nog. Precisla, ettsla, tvåsla, tresla. Åh, vid min svans. Tycksla du om den? Om jag tycker om den. Så nu sörslar du inte mer, Mumin? Nej. Men det var ju brasla. Myxla brasla. Vilken otrolig rubin. Den ändrar färg hela tiden. Från safirblått till rosenrött. Sen var det som mörkröda flammor i mitten. Och plötsligt såg det ut som en svart tulpan med ståndare av små gnistor. Kanske det var kungsrubinen. Ja, det måste det vara. Den som trollkarlen letar efter. Oj då. Han letar nog någonstans långt borta just nu. Men han kommer tillbaka och då kommer han att sätta efter tofslan och vifslan. Först morran och nu trollkarlen, stackars småkryp. Ungefär en vecka senare drabbades Mumindalen av en verklig katastrof
som en blixt från en klar himmel. Den är inte i sovrummet heller. Så konstigt. Kan du ha glömt den i trädgården? Där har jag inte varit på hela dagen. Kanske den ändå är där. Inte kan ju en väska vandra iväg av sig själv. Ja, så var det. Muminmammans väska var försvunnen. Vad är det, mamma? Jag har tappat min väska och jag klarar mig inte utan den. Vilken belöning får jag om jag hittar din väska? Vad som helst. Jag gör en stor fest för er och ni får bara efterrättet i middagen och ingen behöver tvätta sig eller lägga sig tidigt. Jag ska nog hitta den. Jag ska hitta den. Hade du något viktigt i väskan? Nej, bara torra strumpor och karameller och ståltråd och magpulver och sånt där. Så fort nyheten hunnit spridas blev det ett väldigt vimmel överallt. Alla i hela Mumindalen gav sig ut för att leta. Titsla, myxla, folksla och alla sökslar efter någonting. Vad är det i sökslar? Min väska förstås. Den svarsla med fyrsla fixlor. Ja, just den. Spring och lek nu. Inte behöver ni oroa er för mig. De små fixlorna var mycket bra slag att sovsla i. Men mumimamma sörslar så. Hon måste väl fåsla den då? Mammas väska. Hallå allihop! Tofflan och visslan har hittat väskan! Åh, så hemskt roligt. Var hittar ni den? I buskan under den vita björkslan. Det är mycket bra slan, väsklan. Mina vänner, det här måste firas. Vi ställer till med en stor fest ikväll. Som ni alla vet är den här festen till Tofslans och Vifslans ära för att de hittar Muminmammans väska. Dessutom vill vi tacka alla dem som hjälpte till att leta efter väskan. Låt oss skåla för våra hjältar. De hittar Muminmammans väska och utan den är Mumindalen inte fullständig. Skål! Skål! Nu tror jag Mumintrollet vill hålla ett litet tal. Vi är väldigt glada att Muminmammans väska är hittad, så tack ska ni ha, ni två. Och för att tacka er alla för den här fina festen har Tofslan och Vifslan beslutat att visa innehållet i kappsäcken. Kom närmare allihopa, det är verkligen någonting att se. Tofslan och Vifslan, är ni klara? Feberrädsla! Feberrädsla! Äsla, kosla, träsla! Åh, oh. Oh, så vackert! Hon i all världen kunde morgon gå med på att byta den där mot en snäcka. Det där måste vara kungsrubinen. Kungsrubinen, äntligen! Trollkarl! Oj, oj, oj! Här är den rubin som jag svor i att jag ska hitta. Stopp! Inte rörsla! Den är vårsla! Fursla, kuppsla, gå din vägsla! Nej, hör nu, den där rubinen är min!
det är den inte alls. Morran gav den åt Tofslan och Vifslan i utbyte mot en hjärtformad snäcka. Sa han hjärtformad snäcka? Jag tror det. Nå, i alla fall gav hon rubinen åt dem, så den är deras och inte din. Jag har letat efter just den här rubinen i 300 år. Men du hörde vad Mumin sa. Kan ni inte sälja den åt mig för 2 diamantberg och en dal full av edelstenar? Nej, Isla. Nej, jag kan inte ta den från dem med våld. Det här börjar gå mig på nerverna. Kanske det skulle smaka med lite bål? Ja tack. Det har jag inte fått på de senaste 85 åren. Tack, det var gott. Det var roligt att det smaka. Vill herren ha lite mera? Tack, det är bra så här. Nu ser jag att jag faktiskt har varit här förut. Och vilken fin fest ni har. Nu ska jag trolla lite för er. Jag delar ut 3 önskningar. Så nu får 3 av er stiga fram och önska precis vad ni vill. Är ni rädda? Du ser tillräckligt gammal ut för att inte vara rädd. Låt mig se. Jag lyckades ha sönder Muminpappans spade som jag fick låna här om dagen. Nej, Hemul, önska inte någonting sånt. Jag önskar mig alltså en ny spade. Här har du. Tack så hemskt mycket, herr trollkar. Tack för lånet. Följande. Vår jag? Nå, vad önskar sig lilla fröken då? Det kan nog vara ganska svårt. Inte för mig. Vill fröken verkligen det? Ja. Slut ögonen. Nu har fröken fått sin önskan uppfylld. Nej. Kära någon. Snorkfröken. Jag önskar mig bara likadana ögon som den där träddrottningen som du tyckte var så vacker. Nu har du nog missförstått. Har jag det? Här har du en spegel, varsågod. Nej, jag ser ju hemskt ut. Ge mig mina gamla ögon tillbaka. Det var tyvärr bara 1 önskning per person. Vad ska jag göra? Herr Trollkarl, får jag önska i min tur nu? Visst, en guldkaross eller en bägare i bergskristall. Jag vet nog vad vi vill ha. En säck full med guldpengar. Det är Mumintrollen som önskar. Om 2 säckar då, Mumin, så kan du ju behålla den ena av dem. Vad säger du om det? Jag har redan beslutat mig, ser du. Mumin! Var snäll och ge snorkfröken hennes gamla ögon tillbaka. Hon ser väl lika bra med det nya. Tänk på guldet! Önskan är redan uttalad. Och uppfylld. Titta nu på dig själv. Och tänk efter nästa gång. Älskling. Snälla herr Trollkarl. Ja? Om du kan låtsla folk önskla sådär, varför kan du inte önskla någonting åt dig själv, Sla? Det går inte. Jag kan bara önska för andra. Vi vill önskla någonting för dig, Sla. För du är snäll, Sla. Om ni nu vill. Jag tror du blir glad, Sla. Nå, det får vi allt se. Då vill vi ha en sån här rubinsla som vår, Sla. Det ska bli. Varsågod, Sla. Tack ska ni ha, små vänner.
Nu var trollkarlens sökande äntligen slut. Efter 300 år. Och nu blev det fest på allvar. Aldrig hade man festat som man gjorde den natten i Mumindalen.